Tidsursprungsfrågan kanske är liksom, vad kan vi göra åt det interoperativa? Och då ska jag försöka vara konkret. Det finns nog några råd som jag hoppas ni kan ta med er och jag tror nästan att ni gör det här. Det, det ena är att man ska ha en slags eh, tror jag, ökad vigilans av sin hypotension. Fler och fler studier kommer som indikerar att vi kan, vi kanske har underskattat Eh, risken med hypotension. Eh, och jag tror det beror på att i sin tur att studier har varit designade som så att man har gjort så här stora registerprotokoll och man har tittat liksom med ett enda mappvärde. Man har sett så här. Okay, om vi tittar på 10 000 patienter i Boston eller om det finns en studie med 60 000 patienter där man har sett att mapp under 55 är liksom en definitionsmässig hypotension. och det Problem med det, den typen av, av analyser blir att man, man eh, man inför en distorsion för väldigt friska, unga så här, högaktiva människor. För dem är det helt ofarligt att mappa under 55. Medan för gamla sjuka hypertoniker kan det vara väldigt farligt. Och man, liksom, man inför helt enkelt ett brus. Och därför så uppmanar jag er att så här, börja kolla riktigt noggrant patientens baslinjebodtryck. Inte liksom stresstrycket när de ligger på operationssängen och inte kanske om de har en känd vitrockshypertension. Utan försök ta reda på dem för baslinje och försök ligga rätt tight kring den. Jag kommer återkomma till vad jag har för liksom, bas för att säga det. Sen ska man undvika svår hypovolemi, och jag kommer nämna Relief-studien som ni kanske har läst som kom alldeles nyligen här från, från kompisarna i Melbourne Paul Miles och Rinaldo Bellomo igen Sen ska man ha adekvat Cardiac output som jag inte ens vet vad det är. Det är liksom, en sån här grej som står i alla studier. Optimized Cardiac output och jag kan säga det. Det är jätteskönt. Man kan bara ta tåget hem till Stockholm och veta att det är ert problem. Men vad är adekvat kardiokautput? Det är svårt att detektera. Det görs ju liksom många avhandlingar om det utan att man kommer sig väldigt mycket närmare sanningen. Vad som är så här, hur ska jag göra för den här individen? Men sen tänker jag att man ska undvika gifter. Man ska undvika stärkelse. Det ska vi inte hålla på att ge per operativ. Man ska undvika NSAID och höga doser av c -hemmar. Och Sen jag tror jag att man ska vara försiktig med hypervolemi. Alltså Transfundera vid behov. Eh, en annan grej som folk brukar fråga om är interoperativ eh, oliguri. Det är väl normalfysiologisk skulle jag säga i, i många fall, men om den är långvarig, då tycker jag man konkret kan testa en liten liten dos och Om patienten, om patienten svarar positivt, då kan det vara ett sätt bara att så här, rent pragmatiskt veta okej okay, jag kan reglera den här situationen. Jag behöver inte lämna patient på postdop eller till IVA med massa lite plus, för jag vet att patienten är en responder. Så det är bra Tycker jag kan vara så här, man kan testa lite, lite loopteoretika och se hur patienten svarar och, och få väldigt mycket information av det svaret, liksom, eller brist på svar. Så intraoperativ hypotension, då, jag ska återkomma till det. Eh, blodtrycket. Okay. Så, kolla på baslindertrycket. Jag baserar det här på dels en studie som en doktorand till mig har gjort, men sen också en del andra studier jag ska gå igenom. Och, eh, det här är en, en kanske dålig slide, men det får ni leva med för det är liksom min doktorandslide, så då tycker man ändå att den är fin. Alltså vad vi har visat i den här studien är att vi har tittat på massa patienter som har a priori bestämt att de ska vara övernattade på Karolinska Universitetssjukhuset. De har liksom a priori bestämt som så här, klassat som stor kirurgi. Och det kan vara stor kirurgi i form av lång operationstid eller att de har mycket komorbiditet. De har helt enkelt bedömts behöva en natts övervakning på, på postavdelningen. Vi har vi tittat liksom på interoperativa hypotensiva event. Så då har vi definierat det baserat på patientens egen baslinje. Det vill säga, vi har kollat bak till tre månader och gjort ett medel-cystoliskt ett medel tryck. Så vi har kollat på så maximalt systoliskt fall och så har vi sagt att om patienten rasar 50 från sin systoliska baslinje i minst fem minuter, då är det ett hypotensivt event. Vi har också kollat på 40 i fall och 30 i fall. Men Det här 50 i fallet, om det sker, även om man justerar liksom för ASA-klass preparativ kreatinin, förekomst av blödning och allmän vätskebalans, så ser vi att det är en oberoende association till risk för, för AKI som är, som är stor. Det, det, det fördubblar risken. Det är fördubblar även risk för troponinsläpp och andra eh, tråkiga händelser. Men Så att det här är en oberoende riskfaktor som det ser ut. Sen vill jag prata om reliefstudien. Kanske om ni läst den? Kanske blir det här bara upprepande av något ni kan, men reliefstudien var ju liksom ambitiös Multicenterstudier randomiserade, där man tittade på eh, nästan 3000 patienter, så ungefär 1500 patienter i de bägge klasserna. Den ena, randomis den ena gruppen randomiserade till en liberal vätskestrategi och den andra en restriktiv vätskestrategi. Det var, det var viktigt tycker jag att och, eh, kolla upp hur de lyckades med det. De, den, den, eh, den restriktiva gruppen fick 3,7 liters vätska i 24 timmar och den liberala fick 6,1 liter, så det var liksom signifikanta skillnader. Uh, jag tror att de flesta hade förväntat sig fördel vad det gäller överlevnad och annan outcome i den restriktiva gruppen, för vi går ju mer mot torrare patienter och det nämndes i föregående föreläsares excellenta presentation. Det är ju protektivt för lungorna att de inte blir blöta. Men man såg liksom ingen skillnad i mortalitet i de här två grupperna. Så det, var, det var liksom ett fynd i sig som var okej, okay, ingen skillnad i mortalitet. Däremot, lite förvånande, så såg man att i den, i den restriktiva gruppen så hade man signifikant ökad risk för AKI. Uh, uh, och och uh, dialysbo. Så att ökad risk för AKI, ökad risk för CRT. Man hade dessutom betydligt fler infektioner i den restriktiva gruppen. Uh, så det här ställde saker lite på ända. och Jag, jag vet inte om ni som jag, läst, jag läste den studien med, med stor nyfikenhet när den kom. Jag läste även om den intressanta editorial som skrevs av liksom, eh, såna här eras, gamla förspråkare för Danmark, som var eh, bekymrade över hur de skulle tolka det här. Men kanske har, vi liksom, kanske, har, eh, kanske har studiet exempel på att man kan förskjuta det för hårt, att den restriktiva gruppen hölls helt enkelt för torr. Det, det, det kommer komma säkert Eh, 10 till 15 studier mer ur det här jättestora ambitiösa materialet. Vi kanske kan lära oss mer, men jag tycker att det finns en risk helt enkelt att ge för lite vätska, så är det är rent konkret, håll dem inte för torra. Eh, om man ska prata målinriktad prevention så finns det tre studier, bara nämna snabbt. Liksom. Man har försökt så här, okej okay, nu ska vi styra anestesiologerna per operativ till liksom något som så här är bra och nyttigt för patienten och verkar rimligt, eller en, en mer slapphänt hållning. Och -studien, Det var en sån cardiac Output-guidad studie. I AMA, och man såg ingen mortalitetsvinst i den grupp som hade eh, en mer tvingande Cardiac Output-styrd algoritm, men man såg färre postoperativa komplikationer. mindre kemiska insulter, mindre respstrikt, mindre AKI. Eh, inte jätteimponerande, men liksom... Okej okay, proxyutfall kan man väl sammanfatta det. Sen gjordes en RCT lite senare som publicerades som 2016 tror jag i Critical Care. Och den, den, de hade så här transpulminell eh, optimeringsprotokoll, och optimeringsprotokoll. Men de lyckades liksom inte nå sina hemodynamiska mål. Deppigt. Ledsen gubbe. Så, och, och, så Då var det inte förvånat att de inte fick så mycket <laughs> Uh, outcome-effekter, för de hade helt enkelt inte särskilt stor framgång i sin behandlingsgrupp versus sin kontrollgrupp. Men uh, de hade kul observationella fynd. Nämligen, igen så såg de att både intraoperativ hypotension, från baslinje till, till uh, fall, hade de definierat det, och hypo hypovolemi var starka riskprediktorer för postoperativ AKI. Jag gillar observationella fynd, så jag vill liksom ändå ta, ta ett i akt och prata om uh, Brexit nu. Det är, det är väl läget för det när vi pratar om AKI. Då ser man här till vänster ser man liksom att vi har ju en, ett väldigt tråkigt överlapp mellan de som har liksom varit för Brexit och där galna kosjukan i Storbritannien. Mm. Eh, och, eh, så liksom vi är, liksom gul i Remain och blå i LIV, och grå i bce friva och mörkgrå där BCE har varit liksom prevalent. Så nu går vi vidare, vi pratar inte mer om det. men <laughs> eh, det finns en tredje studie också som ska ta upp. Det är faktiskt eh, också Futier från Frankrike som också föregående föreläsare nämnde. Eh, den här gången har de inte tittat på, på en RCT av, av respirationsinställning utan här har de randomiserat patienter till det de kallade liksom inpressarmen som var helt enkelt en pressorarm, där man väldigt pragmatiskt sa så här att ingen patient får tappa mer än 10 från sin baslinje, systoliskt. Och det liknade det som min doktorand hade gjort, kollade inte mapp, det hade inte vi koll på nämligen, men i styck Och den andra armen var liksom eh, standard practice. Eh, och de var väldigt stolta över att presentera i Jama en klart eh, lägre halt av liksom, postoperativa organkomplikationer i sin behandlingsarm. Så att, liksom, det här att, att, att smacka på en pressor och hålla patienten tight inom sin normala blodtrycksnivå gav mindre organkomplikationer. Men Ingen skillnad i 30 Så här är en snygg kaplan som visar ja, lägre komplikationer, men om man tittar på hårddata i form av död ser man ingen skillnad. Intressant. Det var inte jättestor, det här var 300 patienter. så att Det är möjligt att om de hade haft ännu mer power hade de kunnat komma längre vad gäller, gäller hårda utfall. Så hypotension är något vi kan tänka på. Vi kan vara, jag tror vi kan vara bättre där. Jag, jag får för mig att alla ni som, har, som liksom jag har liksom roterat igenom neurokirurgi, eh, thoraxkirurgi vet att man kan och, och även eller kanske gäller Vi kan hålla patienter väldigt väldigt tajta om vi vill, men vi kanske ska vara ännu mer glanta, särskilt hos riskpatienter. Eh, om vi ska dra några slutsatser av det här lite blaja eh, liksom, eh, liksom genomgången så är det så här. Okej, okay, ja vi har likt eh, lungsviktsfältet haft tidigare en plåga av olika definitioner. Innan Rifle och Cadigo kom, eller Rifle Aken och Cadigo, så var det ett, ett moras. Det var helt omöjligt att läsa till skillnader mellan studier eller skillnader över tid, men nu har vi bättre koll på det. Och Grovt så är det liksom upp till, ska jag säga, upp till en av fem som genomgår stor kirurgi, icke-karriär kirurgi, har en krebased... Cardigo eller oliguribaserad Cardigo de, de, de har AKI. Och om de nu blir en sån där patient som hamnar i liksom det binära utfallet AKI, det sker, då har de en stor ökad risk för död. Och vad vi kan göra åt det är lite, lite oklart, men vi kan väl bli bättre på att identifiera riskpatienter. Vi måste liksom ta hänsyn till och också göra liksom beslutsfattare klara över att vi kanske inte kommer över tid visa en förbättrad mortalitet i svensk postoperativ, perioperativ intensivvård, för att demografiska de, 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 de förändringar talar mot oss. Vi har hela tiden äldre patienter med högre sjuklighet. Vi har långsamt krypande uppåt charlson score, ökad ASA-klass, högre SOFA-score på IVA. Så vi liksom bara, om vi kan bara hålla, det, hålla, det, hålla det som det är så gör vi ett bra jobb, för de blir sjuka, patienterna. Och I det här fallet postoperativ AKI, Hitta riskpatienterna, behandla den interoperativa hypotensionen och lägg er inom 10 från baslinjen. Testa det. Jag tror att det går att få till. Eh, och sen tror jag också att man ska vid peroperativ oliguri göra ett stresset, i alla fall om det är långvarigt och man anticiperar, anti, anticiperar liksom att det blir problem sen. Testa diuretika. se om patienten och svarar. Det blir bra information sen vid överlämning till postoperativa. Och sen undvik Alltså Se till att patienten inte petar i sig NSA i det. Undvik stärkelse som det finns kvar Och skräpa på. På Europaavdelningar. Det ska man nog göra.